Hej på er, Mia här. Jag tänkte att vi skulle köra ett hantelpass. Hela tiden, stark mage, lång rygg. Bra jobbat. Var det bra? Vingla runt lite. Eller det kanske inte du och gör. Det kanske bara jag som gör. Jobba lite kontrollerat. Ha inte på bråttom. 10 sekunder kvar. Kram ihop dig. Lyssna in. Otroligt bra jobbat. Tack för att du ville träna med mig.